kan trycka in luft i sin väst som man flyter och så kan man ta ur luft som man sjunger. Lena Bergstrand heter jag och jag jobbar här på Smögen Dyk och Upplevelse. Skräp finns egentligen överallt. Det finns både på land och det finns nere i havet. Den största anledningen är ju att folk slänger skräp. Bara slänger det hur som helst och att de inte slänger det i soptunnorna. Och sen mycket av skräpet som man hittar är ju inte slängt på den platsen där man hittar det. Utan det kan ha blåst och det kan ha drivit i havet med strömmar. Så väldigt mycket av det skräpet som man kan hitta om man gör strandrensningar till exempel eller strandstädningar så ligger det ju väldigt mycket skräp ibland. Och då är det ju sånt som man kan se på paketen att det inte kommer härifrån. Utan att det kommer från mycket från Danmark och andra ställen. Jag tycker att det är fruktansvärt. Dels så ser det ju smutsigt ut. Och sen så är det ju inte bra material som slängs oftast. Mycket, mycket plast som man hittar. Plast bryts ner och blir mikroplast. Och det slutar med att fiskar och djur får i sig. Och sen så äter vi dem. Och det finns ingenting som är bra med det. Man kan låta bli att slänga skräp bara i naturen. Och sen så kan man också se på det som man använder. Man kanske inte måste använda så mycket plast. Man kanske inte måste ta nya påsar i affären varje gång. Man kanske inte måste använda saker som är paketerade med jättemycket plast. Så att man ser lite till sig själv hur man beter sig och vad man använder. Om man tittar ut här så ser man ju inget skräp alls. Och det är ju jättebra. Men om man skulle dyka ner så finns det ganska mycket skräp på botten. Och där har folk slängt skräp i alla år, jättelänge. Man tänker att om man slänger i havet så syns det inte. Då är det borta. Men det är det ju inte. Det finns ju där nere. Och sen finns det väldigt, väldigt mycket hummertinor som finns kvar. För att linan är borta och bojen är borta. Och då är det ingen som kan dra upp dem. Och då ligger de kvar. Det finns nät från stora trålar eller fisknät och fiskredskap som har tappats. Och när det ligger kvar, då kallar man det för spökfiskegarn. För det fiskar, fast ingen kan dra upp det. Så det som händer där det är att fiskar och krabbor och humrar och andra djur de fastnar i de här näten och sen så ligger de kvar och dör. Så det jobbar vi ganska mycket med också, att plocka upp sånt när vi är ute och dyker.